Så där, varmt välkomna till den här underbara sändningen av lite paddel från Göteborg, stadens Sveriges huvudstad håller jag på att säga, men det är det ju inte bara för oss som bor här kanske. Idag ska vi kolla på en riktigt intressant match. Det är en match mellan Team Aktörsbaden Göteborg och JJ Rebound. Vad vi ska börja berätta om den här lilla matchen är att det är tredje gången de här lagarna ställs emot varandra. Det är första matchen vann JJ Rebound, den andra matchen vann Aktörsbaden Göteborg och det är nu dags för en tredje match. Det intressanta är ju att matcherna inte har gått i samma serie. Förra säsongen så vann Aktörsbaden Göteborg med 5-7, eller 7-5 då, och sen 7-6 och gick alltså upp som etta, medan JJ Rebound då gick upp som tvåa. Det är det här året så är det omvänt, för det är nämligen så att det är JJ Rebound som just nu leder och är obesegrade, och det betyder att vi kommer nog ha en väldigt intressant match här på våran paddelmatch. Det händer jättemycket roliga saker här runt omkring, så jag håller på att vara lite svårt och håller på att fokusera mig. Det som vi kan berätta då för er som inte har sett Aktörsbaden Göteborg innan, det är ju ett av de lagarna jag sponsrar, därav så tycker jag det är väldigt roligt att kasta lite matcher där de spelar. Vi är alltså Karl och Emil som spelar i det laget, och där Karl är den mer aggressiva speltypen och Emil är den lite mer stabila. Så det kommer bli väldigt intressant att se hur de kommer kunna komma fram på nät idag, för både Karl och Emil är ganska långa och Kalle är den som använder mer forehand och smashar mer, medan Emil är den här stabila spelaren som spelar riktigt hårt. Nu smäller det Vamos, helt rätt Rickard. Kommer bli en otroligt trevlig match. JJ Rebound är väldigt stabila, de är båda kommer från tennis, så de är väldigt bollsäkra. De gillar också att gå fram på nät. Förra matchen som jag var här och tittade på när de spelade, så var det laget som hade nätet som vann matchen. Nu har ju de båda lagarna givetvis upgradat sig lite. Kommer nog bli väldigt mycket snabba dueller på nät. Det laget som vinner nätet dikterar ju även lite tempo, och båda de här lagarna vill diktera väldigt mycket tempo. Det betyder egentligen, om man ska vara riktigt krass, det är att de är bättre på anfall än vad de är på försvara. Och det kommer vi nog se här idag. Så att det kommer nog bli ganska hett om öronen ganska direkt och se vem som tar tag i stafettpinnen direkt. Om vi går på servar till exempel, så är ju Karl den som servar hårdare. Vill gärna trycka till bollen. Kanske inte variera sina servar lika mycket som Emil gör. Emil är en liten lurig servare som gärna lägger en snabb i mellanbanorna och sen helt plötsligt lägger en väldigt jobbig boll med glas. Så att det kommer bli väldigt intressant att se om de kommer kunna störa JJ Rebound med sina servar, eller helt enkelt bara kunna ta nät enkelt. Som sagt, som alla vet, så är det ju så att den som har serven får ju nät lite gratis, och därav så vinner man ju mer sina egna servegame än vad man bryter, så att säga. Så att det kommer bli intressant. JJ Rebound gillar också och smasha. De har en spelare som smashar mer än den andra. Så att det kommer bli intressant att se om de kommer kunna helt enkelt diktera tempot och helt enkelt spela ut Aktörsbaden Göteborg. Eftersom det här är en sån på förhand jämn match, så hoppas vi att det kommer bli 3 set. Men som sagt, det vet man ju aldrig. Jag är på plats i hallen, no saint. Japp, jag är på plats i hallen, står här uppe på läktaren och filmar och spelar in. Så det kommer bli väldigt intressant att se vad som kommer hända här under matchen. Nu kommer spelarna in på plan. Ska jag ta bort våran här kära chatt. Så nu ser vi tyvärr inte den. Det laget som står närmast kameran längst ner här, det är JJ Rebound. Och de som står längst bort är alltså Aktörsbaden Göteborg. På höger så ser vi Emil längst bort och det är Karl på vänstersidan längst bort. Det betyder alltså att de har tagit den här sidorna helt enkelt. Det betyder att
Vi kommer få se andra sätt med ryggarna på aktörsbanan i Göteborg. Just nu så håller man ju bara på att värma upp lite och se till så att man får in grundslagarna. Som sagt, det är ju en lite rolig grej, det är att den som vinner uppvärmningen förlorar matchen. Finns kanske någon mentalt i det där, vem vet. Men det är ju alltid intressant att se till så att man får in slagarna. Som ni ser så står ju Emil på backens sida. Och backens sidan är alltså, men du har, om du är högerhänt då får säga, men du har returnera serven med backhand. Det är det som vi kallar backhandsidan. Backhandsidan är den sidan som egentligen ska ta mest poäng. Och medan högen ska driva upp tempot, alltså Karl ska driva upp tempot i matchen, lägga några jobbiga bollar som de ger rebound och får över medan Emil avslutar. Just så får vi se lite om matchen kommer bli så, för att det är riktigt tajt på förhand. Och som sagt, aktörsparen Göteborg behöver alltså vinna den här matchen och har inte råd att förlora den. Så att det är kniven mot strupen den här gången. Och som sagt, det är två riktigt starka lag. J Rebound har, ska vi se, jag tror att de har 5 raka segrar. Medan aktörsbaden Göteborg kom från en snöplig förlust, om inte jag ska bara dubbelkolla här nu så inte jag säger helt fel. Det var matchen innan där, så att de kommer faktiskt från 2 raka segrar. 6-0, 6-1 vann aktörsbaden Göteborg mot Filip och Karl. Och innan dess så vann de mot Långa och Långsamma med 6-4, 6-1. Och innan det förlorade de med 2 raka set mot Marlene och Johanna. Nu var det faktiskt avbytare i den matchen. Så jag vet faktiskt inte vilket lag som spelade där. JJ Rebound däremot ska vi allt se vilka de spelade mot Pilsnerklubben. Pilsnerklubben senast och vann med 6-0, 6-2. 2 raka. Innan det så vann de mot Filip och Karl där också med 6-0, 6-0. Så att det kommer bli en riktigt, riktigt bra match helt enkelt. För de har som sagt 5 raka segrar. Så att det kommer nog bli högt tempo. Nu ska vi nog se om de värmer upp här lite. Och springer det lite folk här runt omkring. Och det är alltid lite trevligt och att det är lite action i hallen. Det är alltid skoj att se. Ska de börja göra klaser redan nu? Nej. De bara lurar lite med. Spelarna har inte värmt upp innan. Förra gången vi streamade så kollade vi på Pangdea. Och som spelade mot Team JM. Där JM vann ganska behagligt. Får man nog ändå säga efter en liten trevande inledning där. Så dikterade de tempo den matchen. Vet inte riktigt om man ser det på kameran, men det är ganska långa spelare på banan. Både Emil och Karl är ju över 1,90 och vi har en i den vita tröjan här från JJ Rebound är också lång. Så att det kommer nog inte bli så mycket lobbare då kan jag tänka mig, utan jag tror att det kommer bli ganska pang-pang spel. Man kommer slå och helt enkelt försöka krypa fram mot nät helt enkelt istället för att lobba. Men vi får se hur matchupptakten kommer att bli och vem det är som börjar serva. Det bästa är ju att börja serva. Det är ju med, om du väl vinner första servegamet, då sätter du lite självförtroende. Så börjar du serva och förlora första servegamet så kan det stöka till det ganska rejält för hela matchen. Rickard spelar inte idag. Rickard spelar i Alingsås-serien och inte i Göteborgs-serien. Så Rickard spelar inte idag. Ska vi se här om det börjar bli dags att komma igång. Ja, där är Klasen. Det såg ut som JJ Rebound vann den Klasen, så de kommer nog börja serva. Har man något lag man håller på lite extra så får man ju givetvis gärna säga det i chatten.
Det är ju alltid roligt att veta om ni håller på någon eller om ni bara är ute efter riktigt, riktigt vass paddel. Det kommer bli de här lagarna som sagt, de har spelat mot varandra ett par gånger och det är... Om blickar kunde döda, som man säger. De är inte kompisar innan matchen. Och inte efter heller, håller jag på att säga. Men det sa jag också. Så är det också viktigt med vem det är som börjar serva i matchen. För att det har ju också att göra med om man att en bättre servaren ska börja serva. För det finns ju alltid möjlighet att den personen kan få avsluta det hela. Och det är ju oftast väldigt skönt. Om man står vid leder med 6-5 till exempel och får möjlighet till att serva. Då är det ju skönt att man kan dra till med sin bästa servare och försöka avsluta matchen direkt. Istället för att gå in i tiebreak. Vill helst med se en bra match, Jocke, helt rätt. Nu ska vi se, nu börjar första bollen här nu då. En bra serv, Kalle returnerar. Oh, en riktigt vass stoppboll av rebound där. Där kan man säga att där hade inte Kalle överhuvudtaget någon möjlighet till att kunna ta emot den. 15-0. Bra serv, bra retur. Oh, där har de flax på sin sida där. Men flax har man inte, det förtjänar man. 30-0. Slog den i nät och den fick en väldigt konstig studs där. 30-0. En för kort lobb av Kalle. Där lobbar han för långt tyvärr. Den första lobben blev lite för lång, för kort för Kalle och därav så kunde han blev han lite utplacerad, kom i lite fel placeringsläge. 40-0. De gör korta och det är svaga lobbar just nu från aktörsbaden i Göteborg och det utnyttjar team eller J Rebound heter de faktiskt och vinner första gamet. Så 1-0 till J Rebound. Aktörsbaden bara startar skakigt, gör väldigt korta lobbar och får inte över bollen överhuvudtaget på ett bra sätt. Ska vi se nu, nu servar Karl första gången här. En lång serv. Nu kommer nu förhoppningsvis se lite annorlunda ut här nu när de servar. Nu har aktörsbanan Göteborg nätet. Emil får till en perfekt smash. Han går för att visa att han kommer gå med full kraft men det gör han inte utan han lägger den väl placerad ut i hörnet. 15-0 till aktörsbanan Göteborg. Ska se om Kalle får en riktigt vass serv men en otroligt bra retur. Så att det helt plötsligt fick ge rebound nätet. Ska vi se, bra retur. Nej, den är nog för lång där. Jajamän, 15-15. Det var en boll som gick lite fram och tillbaka. Som avslutats en lite för lång lopp. Ska vi se om Karl kan. En bra, så. Det är en jättebra retur där. Av J-rebound. Och tyvärr får Emil bollen för nära fötterna och lyckas inte parera den. 15-30. Nu är det dags för Kalle att dra till en riktig kalaserv. En bra serv. Bra, lägger den ute i hörnet. Lägger den på backhand. Oh, det är jättefra, jättefint slag av J Rebound. 15-40. Bra serva Kalle. Smashläge. Och bra. Ut med den hörnet. Nej! Vad synd. 2-0 till JB Rebound. Fick inte Karl helt enkelt kunna diktera det gamet där. Utan det blev inte riktigt att de fick rätt lägen. Eller så tog de dem inte. Det beror på hur man ser på det hela. 2-0 till JJ Rebound här och bröt de ju första serven direkt av aktörsbanan i Göteborg. Får de, måste de bryta nästan tillbaka här. Det är en svag serv. Och en riktigt svag retur när du fick ett sånt bra läge där. Men 0-15. En bättre serv den här gången. Nu är det kamp om rebound står på nätet. Emil lägger en helt perfekt förbipasserare där. Här såg han luckan och tog den helt enkelt. 0-30. Riktigt bra slag av Emil. Rebound går på nät och Emil hickar en förbipasserare.
En svag serve igen. En bra lob. Ska vi se om Emil lyckas placera ut den. Och Kalle, den går förbi hål i racket där helt enkelt. Vad synd. 15-30. Den serven är ut. En andra serv. Och bra av Emil. Går Kalle dem på nät. Oh, där lägger han den. Oh, får han över den. Oh, ja, det var bra. Kanonbra slag av Emil. Men G lyckades nästan hitta en möjlighet att få över den. Svänger snabbt helt plötsligt. Nu har de inte alls tryck på nätet i deras serv här. 15-40. Nu lobbar Aktörsbarn Göteborg. Går på nät. Vi ser om Emil får... Oh, där får han, hoppar han bakåt. Och ska placera in den. Det är svårt när du har kraften bakåt ibland och trycka till dem där. 30-40. 40-40. Oh, den är ut. Det är fördel Aktörsbarn Göteborg. Vi får se om de kan nypa ett gem här så de kommer in i matchen. Det hade behövts för lite självförtroende. Det är en bra serv. En bra retur. Oh, den är ju helt perfekt slagen av J. Rebound där. Jag hoppar i gallret. Man har ingenting att göra där. 40-40 igen. Oh, den är... Nej! Det här fick flera personer läge till att kanske döda bollen men lyckas inte riktigt trycka till den. Fördel J rebound. Det är bra spel nu. Oh, den är lång. Där hade de chansen aktörsbollen att bryta tillbaka. Men det är lite för långa lobbar, lite för lätta misstag i mitten av banan helt enkelt. Där man lägger en lobbarna lite för svagt. Ska vi se Emil serva. Den är in, det är bra. Nu har aktörsbanan gjort bara nätet. Oh, den är ut. 15-0. Bra om Emil kan ta det här servegamet här nu så att det blir lite match av det här helt enkelt. Och en kanonserv av Emil. Första vinnande poängen på serv. Det är precis vad de behöver. Emil går in och la en lätt första serv. Första bollen och andra bollen så klippar han till den hårdare. Och den blir för svår för J Rebound att returnera. Och kanonbra för aktörsparten Göteborg. Får de några poäng här. 30-0. Emil går för en serv. Lägger den i mitten. En väldigt bra serv. Och nu ska vi se en kamp på nätet. Och där helt plötsligt ser man att när bollen går väldigt, väldigt snabbt mellan spelarna på nätet så till slut så är det någon som trycker till och så någon som ska returnera. Så är du stel i handlederna så sticker bollen väldigt, väldigt fort. 40-0. Snabbt på nät här nu. Oh, det var det som jag trodde att matchen skulle utspela sig som. Och där vinner aktörsbollen i Göteborg första gamet för matchen. Och där blir det sån klapp-klapp-spel på nätet. Det är lite så som jag tror att matchbilden skulle se ut. Ska vi se här om aktörsbollen i Göteborg kan störa J Rebound i deras... Den är lång tror jag. Det blir en andra serv. Vann Anders en väldigt, väldigt bra första serv om den har varit inne. En bra andra serv igen. Kalle returnerar bra. Orden är lång. Emil tar i lite där och lyckas inte hålla ner i bollen. 15-0. Det är en... Emil lägger en retur lite för höger mitten. Kalle gör en helt perfekt lob. Kalle lägger den hård. Lägger förbi. Riktigt fint spel av Kalle. Han vrider handleden och lägger den på
backhandsidan på honom och han lyckas inte få över den där. Så 15-15. Kalle lobbar. Emil lägger väldigt nära över nät. Ska vi se om Emil, och Emil lägger ut hörna. Perfekt slag, välplacerat Emil. Så att han inte lyckas få över den. Han lägger ner den precis vid glaset, inte gallret, och så håller på att säga. Bra av aktörsparen i Göteborg. De blir nedtryckta och kommer tillbaka och ändå vinner bollen. 15-30. Emil lobbar. Nu går den natt över nät. Den är nog långa. Japp, 30-30. Emil har inte riktigt fått igång in de långa lobbarna. Utan det är någonting som man behöver hämta upp för om de ska kunna vinna den här matchen. 30-30. Nu blir det spel på nät. Det är en perfekt boll. Och Kalle lyckas returnera och ta den. Oh, vad synd. Vad bra spelat där. Det är som sagt, det finns möjligheter att ta de här returerna ändå. De fick en chans. 40-30. Emil klappar på returen och lyckas inte få över nät. Så 4-1. Det är som sagt, det svänger ändå fort. Så att vi får se här om Kalle kan ta sin serv här nu. Om jag spelar padel själv, det gör jag, fast inte just nu för att jag är lite skadad. Ska vi se nu hur Kalle ska serva. De behöver alltså ta det här gamet för att ta en chans. Kalle trycker till den riktigt rejält och drar den i nät. Ska vi se på en andra serv. Och den är retur, chansretur. Och där fick de inte in den. Så 15-0 till aktörsparen Göteborg. Ska vi se om Kalle kan få in en riktigt, riktigt bra serv. Han fick in en bra serv, men då fick han på en bra retur. Och det är en kanonfin serv. Det är bara tittare applåderar. Fick han applåder, Kalle. För det var en kanonfin serv. Flack, hård, med studs i glas. Det är jättesvårt att returnera. Kalle har inte riktigt den sidan. Han servar bättre på den andra sidan. Okej, var den ute? Yes. En tur att vi inte är domare. 30-15. Åh, kanonsör. Det måste ju varit okej. Bra serve. Den sidan är Kalles bästa sida. Jag vet att han som inte den bollen var inne där innan. Men som sagt, det får vi kolla på repriserna. 40-15. Oh, bra serve Kalle igen. Ta nätet. Trycker tillbaka. Vi får se om de kan göra någonting här nu. Vad fint av Kalle. Han verkligen har siktat in sig bredvid honom och han gör det perfekta slaget där för att vinna poängen. Så aktörsbollen är med fortfarande. De ligger under med 4-2. Men bryter de här nu. Förra gången J.E. servade här så hade här egentligen man den här lite svagare servan. Ska vi se om aktörsbollen kan utnyttja detta. Det är mycket spel, bra fram och tillbaka. En kanonlobb, en bra boll. Vad synd. En riktigt rolig boll att kolla på. Det gick väldigt, väldigt fort där. Bra returer av båda lagarna och sen avslutas med rebound som gör en väldigt, väldigt bra lobb medan Karl är på väg fram till nät och lyckas inte ställa om kroppen. 15-0. Bra av Karl. Eller Emil menar jag, och Kalle. Kalle trycker. Kalle lägger en placerboll. Det går så fort så man hinner inte kommentera. Jättebra spelat av båda lagarna. Och där lyckades aktörspodden fortsätta med tempo i varje boll. Så att 15-15. Den är lång. Kalle lägger en lobb. Där skulle han inte akta Kalle tyvärr. Men han gör det bra. Han lägger bollen hårt på fötterna på honom. 30-15.
lob mot hörnet. En lob över Emil. Emil returnerar med en lob. Kalle lyckas ta den. Oh, där lägger de ut och där bjuder de faktiskt in aktörsbollen Göteborg tillbaka in i gamet. Där hade de ett väldigt, väldigt bra läge att kunna ta den poängen. 30-30. Serv. Emil returnerar, lägger lopp. Det är en jättesvår retur. Den studsar fel för Emil. Rätt för JJ. 40-30. Nu behöver aktörsbollen här ta den här poängen. Annars kommer det vara kniven mot strupen varenda GM. I det här sättet. Bra serv. Bra. Bra spelat. Oh, där gick de på varandra. Det var väldigt oturligt för rebound där när de verkligen dominerade den poängen men lyckas inte avsluta den. Så 40-40. Kalle lägger lopp. Smärker ut. Oof, där borde han hållit sig lite lugnare. Nu har de en break här, aktörpanen Göteborg, och de behöver nog ta denna för att vara med i det här setet. En bra serv. De får inte över den. Den ryckte till där. Är det 40-40? Kalle trycker. Emil. Oh, vad synd. Där höll han upp ett rakt rack tyvärr. Utan någon kraft åt något håll där. Då går de gärna i nät. Lätt. Fördel i. Bra retur av Emil. Oh, där var det GM. Vad synd. Här har de haft i den vita gentlemannens serv 2 gånger i rad. Har de haft breakbollar som de inte har kunnat utnyttja. Där har de en breakchans hittills varje gång här. Om aktörsbara Göteborg får ordning på sina servar och vinner sina egna servgame, så tror jag att detta sättet kanske är tufft. Men framöver så bör de nog ha ganska god chans till att ta de andra sätterna. Ska vi se här nu om Emil kan ta hem servgamet den här gången. En bra mitt... En helt perfekt retur med hjälp av nätet som är väldigt svår att returnera. 0-15. Jättebra serv. Oh, Emil gör ett perfekt slag. Man ska sikta på motståndaren, så är det bara i paddel. För det är du poäng. Det finns ingenting som heter vett och etikett i paddel. 15-15. Bra serv. En kanonlob. Nej, där skulle han vänta att Kalle med att returnera den bollen. Kommer i dumma lägen här aktörsparen Göteborg i servarna. 15-30. Bra servar Emil. Tyvärr får han inte över den riktigt där. 15-40. Massa paddel kvar. Kom igen nu Emil. En bra serv. Aj då, det var första setet över. Första setet vinner JJ med 6-2. Och vad man kan ta från första setet är att aktörsbara Göteborg inte får in sina servar riktigt, tycker jag. Och att spelmässigt så är det lite för långa lobbar och lite såna här saker. Men ja, det är en match som lever. Trots resultatet så får jag nog säga att jag är inte jätteimponerad efter första set, så jag hoppas att andra set kommer ge massa mer. Och då tar vi en kort paus på ett par minuter här tills de kommer tillbaka.
Så där ja, så var vi tillbaka till andra sättet. Ska vi se här nu om Kalle och de kan få ihop deras servar riktigt bra och därav kan kanske ta det här sättet. Så om det funkar i paddel i PDL i Göteborg så är det så att det är två set. Om du vinner två raka set så vinner du matchen. Är det 1-1 så blir det tredje set. Ska vi se, serven går av stapeln. Bra spelat av J. De trycker ut dem. Ska vi se om Kalle kan få en bra lob. Kalle får en bra lob. De byter positioner på andra sidan. Emil lägger över. Kalle tar nätet. Emil tar en smashläge. Får inte över bollen tyvärr. Kalle får möjligheten. Och det går snabbt. Och det är snabbt. Och det är Kalle som avslutar helt perfekt. Ute mot sidan. Mot där. En jättefin paddelbar. Som man var roligt att man fick vara med om. Jättebra paddel där. 0-15. Oh, den är nog inne. Kan jag tänka mig. 15-15. Det blev en för svag retur. Men så blir det ibland när den motståndaren får på en väldigt, väldigt bra surr. Ibland kan man inte göra någonting åt det. Ej, där fick jag. Det här var synd. Där hade han ett bra läge och hittade den luckan där. I rebound-servar, 35-12. I rebound-net. Emil lobbar. Bra lobb, Emil. De trycker nu i mitten av banan. Kalle är stabil på nätet där. Snabba exchangerna i Kalles melodi. Emil lobbar. Bra spel nu av båda lagarna. Nu har aktörsparen kommit in i matchen, det ser man. Bra lobb, kanonlobb. Oh, den är tuff. Emil räddar inte den utan han tar i där för mycket. Men nu börjar det bli mycket, mycket bättre bollar. Man ser att paddelnivån har gått upp avsevärt från första setet där. Det var lite krampaktigt nästan från båda lagarna. Nu börjar det smälla mycket, mycket bättre. Och mycket bättre försvarsspel helt enkelt. Och bollarna blir lite längre. 45-15. Nej, jag trycker den ut den i hörnet där. Fint. Som säga, vi är partiska, är vi, det kan man inte säga något annat än 1-0 till J. Behöver aktörsparen bara gå in och ta första servegamet här nu och jämna ut det direkt så de känner att de är med i det här sättet. Bra serva Kalle, bra retur. Bra, det är bra spel nu. Nej, vad synd. Det är jättebra spelat fram och tillbaka. Kalle får den i hålet igen. 0-15. Bra serv, bra andra serv. Kalle, Emil lobbar, håller på så här. Perfekt lobb. Lobb tillbaka. Lobb tillbaka. Och så tappar man tålamodet. 15-15. Vi ser om. 15-15. Kalle serva. Bra serva Kalle. Där fram smashläge. Oh, perfekt smash av Kalle. Han tar i och trycker in den väldigt, väldigt gott. De står långt bak i så de hinner inte fram på nätet där. Precis de poängerna som Kalle behöver ta för att få lite självförtroende och självkänsla helt enkelt. Att man ska smaska på lite. 35-15. Bra serva Kalle. Bra retur igen. Emil lobbar. Bra. Oh, vad fint av Kalle. Det är ju paddelgodis. Bra Kalle, riktigt fint. Han hittade den det läget där. Han sprang, såg bollen var den skulle komma och så gör han en grym placering. 45-15. Oh, Emil får inte över den där. Synd.
40-30, de har fortfarande chans här nu i Kalle Sörv att kunna stänga det här gamet. För det behövs komma in i första setet direkt, så det är viktigt mentalt. En dålig första serve, Kalle. Bra andra serve av Kalle. Det är ju som en första serve. Man behöver inte alltid gå på kraft. Välplacerade gills de med 1-1, och det var väldigt viktigt för aktörsparen Göteborg att komma in i matchen här nu. Men andra setet har varit mycket bättre kvalitetsmässigt för paddel från båda lagarna. Mycket bättre paddel att titta på. Mycket roligare paddel. Hoppas vi att det håller i sig med bra bollar och snygga avslut. Ska vi se här nu. Det är den här servaren från JR Rebound som aktörsparen Göteborg har varit nära att bryta i flera gånger. Ska vi se om de lyckas denna gången. Kalle lägger en jättefin retur. Rakt, hårt. På knäna på motståndaren som inte lyckats väja undan. 0-15. Jättebra retur. En bra serv. Bra retur. Det är bra bollar nu. Så jag Emil lägger. Herregud, Emil placerar in den bollen här som han aldrig har gjort något annat. Perfekt retur av Emil. 0-30. Det är så bra av Kalle, men det är så svårt att avgöra hur snabbt den bollen kommer där för JR Rebound. 0-40, det tar mig på att de inte ska kunna ta hem det här nu. Det är så man inte får göra. 15-40, men de har fortfarande några bollar här nu, så vi hoppas att de tar sig samman här nu och kämpar in den här. Bra av Kalle. Bra av Emil. Bra boll här nu. Bra Kalle, kanonretur. Emil lobbar. De går ihop, och vilken retur av Kalle. Herregud, det är som att han grävde sig i en egen tunnel och fick över den bollen. Perfekt av aktörsparen Göteborg som går in och bryter direkt. Det är precis det vi behövde se från det andra sättet här nu, att aktörsparen går in och tar det här. Tar de här nu, går de upp till 3-1, och förhoppningsvis tar de sättet med det. Emil lyckas inte riktigt med de långa bollarna än idag. Det kan som sagt allt ändras, hoppas vi på. 0-15. Bra serv av Emil. Ska vi se vad Emil gör på serven. Emil lägger lång. Den är för lång. Precis lång. 0-40 här nu. Kom igen här nu. Ska vi se här nu om de kan komma in i det här. Det känns som att det blir en väldigt snabbt game. Bra server Emil. Kanon server Emil. Precis sådana servar Emil behöver göra. Även om de returneras så blir det, har man bra möjlighet till att kunna vinna den poängen. 15-40. Den är lång. Bra av Emil. Han lägger den. Det gör han jättebra, Emil. De spelade ut mot först Galler och sen in mot banan där, och de fick byta positioner i det andra laget. Så 30-40. Två snabba här nu. Hoppas vi att vi kan gå upp på 40-40 här nu och börja spela här om det här gamet. Bra serv av Emil igen. Kalle får möjligheten till att returnera, och det gör han. Så fint, Kalle. Han står och väntar. Och så känner han bara, där lägger jag den så vinner jag den poängen. Och det blev helt riktigt, helt så rätt. 40-40. Bra upphämtat av aktörsparen i Göteborg. Emil hade kommit igång med servandet här. Ska vi se här nu om de kan. Bra av Kalle. Lyckas de få över den? Det gör de inte. Det borde han kanske faktiskt fått över den bollen. Men Kalle borde kanske fått ut den också. Men som sagt, poäng är poäng. Advantage aktörsparen i Göteborg.
Det är bra att Emil försöker direkt på första servarna och inte håller igen. Oh, där gör J rebounden kanonbra. Där Törsbollen står framme på nät och då finns det luckor att hitta för den som söker. Så att 40-40. Bra serv av Emil. Bra retur av Emil. Oh, vad bra av Emil. Från ena sidan till andra sidan håller på att säga. Men bra av Emil, riktigt bra placerat. Nu fick de advantageboll här igen. Ska vi se om de kan stänga det här gamet och gå fram till 3-1 aktörsbad i Göteborg i det andra sättet. Bra serv. Oh, Kalle lägger den direkt på benen och där vinner aktörsbad i Göteborg det och går fram till 3-1 i andra sättet. Och som sagt, det skiftar snabbt. Där hade ju Jim Rebound möjligheten att kunna bryta. Och det här kan vara lite mentalt knäckande för dem att ha den möjligheten att bryta, men missar så många bollar. Ska vi se, en bra serv. Och vi ser här. Den ger vi. Där, bra serv igen. Emil returnerar. Emil går på en. Går hårt. Ska vi se om Kalle kan hitta en bra lob. Bra, Kalle tar nätet. Bra där. Kom. Så jag nu där igen. Bollen lever, håller jag på att säga, men det gör den inte. Uff, Kalle fick ett möjlighet att avsluta där och fegade ut lite och blev nästan bestraffad för det. 15-15. Det står mycket på spel här nu i det här gamet. Kalle placerar, går på nät och lyckas ta den. Trycker till bollen. Oh, bra Kalle! Så det är precis så man gör. Ha? Så smäcker som en gasell. Kalle gasell. Oh. Nu är jag osäker om det står 30-30. Jag tror det står 30-30 och inte 40-40. Vi går på det. Det går 30-30. Bra serv igen. Bra, bättre retur den här gången. Oh, där försöker han göra ett kanonfint slag där. Hade han fått in det så hade det nog troligtvis varit poäng. Och ibland måste man gå för dem helt enkelt. Och som sagt, som i golf, det gäller att gå för den. 30-40. Oh, Kalle får han över den. Jajamän, bollen lever. Bra spelat nu fram och tillbaka. Oh, den lägger de precis emellan. Nu vet vi i alla fall att oavsett så står det 40-40. Och det är mycket som sagt som står på spel. Andra sätt kan man nästan säga står på spel även om det inte gör det. Oh, där går han för full kareta. Men den, det är som sagt, det är för mycket vilja, för lite finess där kan man säga. Men fördel aktörsparen i Göteborg. Första gången de är inne och stör i denna servern. Bra retur av Emil. Oh, det är jättefint spelat av Emil. Där lyckas han nu få över de bollarna precis över nätet. Jättejobbigt att returnera när du står framme på nät. Aktörsparen i Göteborg går fram helt plötsligt. Det är en 4-1-ledning. Helt plötsligt har den här matchen ändrat karaktär till helt enkelt. Kalle servar. Och den bollen går ut. Kanske man inte såg på skärmarna, men 15-0 till aktörsparen Göteborg. Ett helt nytt andra sätt håller på att säga. Och nu helt plötsligt gör Rebound enkla misstag. Det här såg vi inte i första sättet. 30-0. Emil lägger över den. Kalle smashar. Emil får möjligheten att placera vad han vill. Kalle gör precis som man ska göra. Skjut på motståndaren. Då får man poäng. Det är helt rätt. Det finns ingen som ber om ursäkt så att säga, i den här sporten. Och vett och etikett. Nej. Det är 40-0.
40-0. Eller det är 10, det är 30-0 menar jag. Förlåt mig. Eller? Nej, nu blir jag osäker. Vi ser vad som händer. Kalle returnerar. Vi lägger lopp. Kalle får smasha. Kalle har nät. Emil olägger på fötterna. Det är bra poäng. Kalle lägger ut mot Emil returnerar. Lobb. Överanslag. Det är jättebra poäng. Ett kanonfint avslut av Jiri Rebound. En boll som hoppar lite fram och tillbaka och de lyckas. Nu bör det nog dock stå 40-15 då. Bra serva Kalle. Emil får möjligheten att lägga ut den. Han hade hunnit den. Men han, som sagt, man ska inte ge upp så lätt i paddel, för det är, man hinner mer än vad man tror. Därför det kommer han gräma som hela natten, den poängen. Eller rättare sagt, jag tror J lever fortfarande kvar när de hade tre breakbollar och lyckas inte ta dem. Det tar på psyket det där. 5-1 till aktörsbollen här nu på andra sättet. Kalle gör en retur. Bra, nu händer det grejer här. Kalle lobbar. En perfekt lobb. De tar nätet. Kalle får ett byter hörn. Emil försöker lägga emellan. Det går ju rebound snabbt på fötterna på Emil, som ändå träffar bollen men lyckas inte hålla den i på banan, så att säga. Men en bra poäng. Det är roligt att se när det händer lite och det smäller lite och det är lite känslor, håller på att säga. Det är alltid intressant för den som tittar. 15-0. Bra av Emil igen. Bra lobb av Emil. Kanonbra lobb. Kalle får smasha. Igen då. Nu då. Den går inte ut. Den lever. Och det är fram och tillbaka. Och där kommer Emil. Och smaskar in den bara. Och lägger in den precis som man ska göra när man vill vinna poäng i paddel. Underbart fin paddel. Fram och tillbaka. Kalle missar och slår ut den. Och Emil returnerar precis. Bra retur. Dålig lobb. Vad nära att han lyckas ta den. Den får han nästan ta på sig och rädda den där, Kalle, efter den dåliga serverreturen. 35-15. Emil. Spel. Nu smäller det snabbt. Där borde kanske Kalle fått ut bollen. Det var ett sånt perfekt läge. Det stod ju i stjärnorna att den bollen skulle gå ut hela vägen till Lerum från Göteborg, tänkte jag säga. Men det gjorde Kalle inte den gången. Men de vann ändå poängen. 30-30. Vi ska se här hur servarna har varit lite svajiga här. Den är inte heller så vass. Och den bollen går ut. Sätter sig lite i huvudet nu på JJ, som åker på den största förlusten som de har gjort i ett set den här seriespelet. Och vi ser vad som händer här. Den lyckas Kalle hålla vid liv. Det är fram och tillbaka mellan spelarna. Ska vi se om den får inte Kalle över, men det var väldigt bra spelat av JI som byter spelare fram och tillbaka. Och det finns en stor lucka i mitten där för JI att spela på, som de hade kunnat placera ut bollen på. Men 40-40. Där spelar man smart. En spelare kommer framrusande som en tjur på nät, jag kallar det här, och ska vinna den poängen. Men då lägger man den på fötterna på han, och då lyckas han alltså inte få över den bollen. Fördel J. Det var en... Han har inte haft kontroll på servarna här den här matchen. Skriver vi inte upp som ett vinnande slag, just för där borde han nog kanske ha varit där, tror jag att han insåg själv. 40-40. Bra retur av Kalle. Där ser han ser luckan, men så lägger han den lite för snällt över nätet där. Försöker placera den lite väl snävt, så nu får J en chans till att ta det här gamet. Fördel J rebound. Den är på fel sida den, va? I det andra surr. Emil lägger den över.
Och den är svår. Kalle gör ett perfekt slag. Emil gör inte perfekt slag. Sätt, håller på att säga, men game till GI. Nu om aktörsbaden vinner där så har de vänt totalt rakt av på den här matchen. Emil har servat bra, får jag säga. Kalle började väldigt svagt men har kommit in i det bättre och bättre här i andra set. Ska vi se här nu vad Emil gör på första serven. Han lägger en bra serv. Han lyckas komma fram på nätet, håller på att halka dessutom. Emil får en lobby mot sig. Emil slår den hårt emot sig och den bollen går ut. Bra av Emil, där lägger han en riktigt bra slash på sitt slag, mycket skruv. Så nu inte trycker ner bollen där som motståndare så kommer den gå ut. 15-0. I nät första. Och den är så lång. Vad sa vi om hela vägen till Lerum, Emil? Nej, det ska vi inte säga, men det kommer du få se på reprisen sen att jag sa. 15-15. Försök i mittenserv där. Hoppas vi inte sätter grillor i huvudet på Emil. Och det är en snabba bollar på nät nu. Oof, det är så fint. Nej! Kalle ryckas smaska tillbaka dem. Det går flipperspel på nätet. Fram och tillbaka, fram och tillbaka. Och I lyckas faktiskt lägga ut den riktigt, riktigt bra där. Och Emil var nära på att få över den ändå. 15-30. Bra serv av Emil. Emil får läge till att avsluta poängen. Och han får den poängen. Lägger den bra hårt på fötterna där. Det blir svårt att returnera. 30-30. Kalle. Lägger över den så perfekt igen, Kalle. Han har hittat den. Han har sökt den luckan många gånger den här matchen. I början har han missat, men nu börjar han få in den mer och mer. 40-30. Oh, där! Jag kommer stora bössan och avsluta första, andra setet, håller på att säga. Eller det vad sa jag också. Andra setet går alltså till aktörsbaden Göteborg. Och där betyder det faktiskt att vi kommer få ett sista avgörande set. Och det är precis det vi älskar här på Team Aktörsbaden Paddel. Att få så många underbara set som möjligt. Och där avgår vi en liten paus och återkommer vi alldeles strax till sista setet. Då är vi tillbaka med sista setet och snacka om två set som är totalt olika varandra. Det är så mycket alltså mentalt i början av setterna. Alltså får man ett bryt tidigt så känner man sig väldigt bekväm i matchen. Men det var lite som jag trodde faktiskt. Jag sa det första setet. Den vita gentlemannen här i har en svag serv idag. Och jag sa det, de var ju nära att bryta många gånger första setet. Så jag skulle nog diktera ganska tidigt att
Jag har nog med gentlemannens serv här. Håller han serv här i sista setet så kommer de bli svåra att slå. Helt enkelt. Och jag tror att det är, för att säga något som är väldigt enkelt, så är det nog det som gäller. Ska vi se en första serv. Bra det tror Kalle. Oh, där står han på hälarna, våran kära Karl. Den skulle han haft, och han såg att han skulle haft den också. 0-15. En bra serv. En bra lätt att komma tillbaka. Bra retur av Emil. Bra av Kalle. Han lägger en så perfekt över nätet, Kalle, med en sån riktig spin på bollen. Så får du inte ett bra slag så går den i nät. Bra av Kalle. 15-15. Bra serv. Han har lite problem idag, Kalle, med returerna faktiskt. Han har slått några i nät här från när den här gentlemannen servar. Vi får se om han kan hämta upp det igen. 35-15. Oh, där går Emil för att avsluta väldigt fort. Det är dumt när i början av setterna så här, när man behöver självförtroende i början. Det är som sagt en svag retur av Karl direkt där. De går in och gör ett väldigt svagt första game, precis som såg ut i första set. Så nu gäller det att, för att inte det ska bli som första setet, så gäller det faktiskt att Karl och de tar här nu. Den här första serven. Oh, det går så tajt över nät. Oj, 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 det är bra spelat av Kalle. Det är bra fram och tillbaka. Den går så nära nät så jag tror att den ska gå i nät varje gång. Bra spelat av båda spelarna där. Till slut så får Kalle den. Trycker han bakåt spelaren där och får honom på fötterna. Och blir returen lite svajig, och där vinner han poängen. 15-0. Lång. Det såg till och med jag här uppifrån. Ingen lång, utan kort eller lång eller sidan ut i alla fall. Det är så onödigt att ge bort de poängerna när det är så här tajt. 15-15. Bra serv. Oh, den är väl. Bra, Kalle. Det är bra snabbt, det är snabbt. Fram och tillbaka. Oh, där vinner de kampen om nätet. Det är lite så jag trodde spelet skulle se ut. Båda lagen vill ta nätet och det går väldigt, väldigt fort. Fram och tillbaka. Och den lyckades aktörsparen i Göteborg vinna. Så 35-15. Vill han lura honom lite med en boll i mitten. Bara få över bollen här nu. Så ja. Framåt, och vilken boll Emil lyckades klanta till sig, men reparerade helt magiskt med boll innan gallret, och Kalle avslutar bollen. 40-15, precis det som aktörsbaden Göteborg behöver här i andra setet. Tredje setet håller på där. Det sa jag också. Oh, det förtjänar man. Så är det. Man förtjänar alltid kantbörrullare, om man säger det. Så att det är ingen snack om den saken. 1-1 börjar tredje setet där. Mycket bättre än både andra och första, håller på att säga, för båda lagarna. Det känns som att det kan bli matcher där. Riktigt bra matcher där den ut. Ska vi se om de kan störa hans serv igen som de har gjort så många gånger nu. Bra. Den har Kalle. Den har Emil. Den lägger perfekt av Kalle. Får han möjlighet att trycka till den. Oh, där lägger han en bra. Där är, det är en jättebra paddel just nu. Och Emil lägger över. Oh, där lägger över. Kalle. Oh, vilken boll. Och han har läget att lägga över bollen där. Men Kalle lyckats med sin ståtliga figur. Nästan skrämma motståndaren till misstag, håller på att säga. Men det gjorde han säkert inte. Men det såg så ut. Det är så vi kallade. 0-15. Andra servern här nu. Ska vi se här om de kan ta över den här bollen här nu. Aktörsbarnet.
Kalle, där måste du inte stå på hälarna. Den såg du långt innan, Kalle. Den ska du ha. 15-15. Tänk, man kämpar om vissa poäng och så gör man dumma grejer i andra. Det är inte bra. 15-15. Svag serv. Oh, Kalle får över den. Bra lollboll av Emil. Där får han läge. Oh, där borde Emil gjort lite bättre läge ifrån sig. Han gör det lite för lätt att kunna placera över den bollen på Kalle och sen vidare där. Synd. 35-tal. Som sagt, han är, har varit svaj i servarna här. Kan de få lite bra returer där så... Och där kom första dubbelfelet också, som på posten. Det är, vet, när man ser att människan inte är bekväm med att serva, man känner att det inte funkar, då är... Ja, 30-30. Det är misstagens servegame det här. Alltså, nu får vi kamma oss här. 40-30-10. Det är något, det går troll i det här just nu, känns det som. Väldigt mycket enkla misstag från båda sidorna. Tror att det är nerverna faktiskt, om jag ska vara ärlig. För så här har det, ska vi se, 40-40. Bra Kalle, bra retur. Emil får möjlighet. Och det Kalle får en svår boll. Där gjorde Emil ingen snäll. Gjorde det inte snällt där. Där hade de chansen att hitta någonting. Körsbarn i Göteborg faktiskt i det där. Men det är som sagt, det är svajigt och det är mycket misstag. Och det är mycket inte precisa bollar helt enkelt. Man tar inte chansen riktigt när man får den. Och då blir det så här. Fördel J. Och det är så nära att han får över den bollen. Ja, det är millimeter just nu. 40-40, det är en kanonboll alltså för oss. Och den är lång eller? Nej, jajamän, alltså det tar fan på att det ska göra bli det. Får vi se här nu om något lag kan hålla ihop det. För det är nog faktiskt det som behövs just nu. Alltså, den är bra. Och där lyckas inte Kalle, det är fotarbetet där. Där lyckas i rebound ta den. Det är... Alltså aktörsbarnen i Göteborg, om de lyckas returnera på hans serva där så tar de den där. Men de lyckades inte denna gången. Men det är tajt varje gång. Vi får se om de kan hålla sin serv här, Emil. Emil gör en bra serv. Bra retur. Oh, den lever. Bollen lever. Och Kalle räddar den. Perfekt, Kalle. Kalle trycker till den. Och den räddas över igen. Bollen lever. Jättebra boll. Och där lägger man ut en väldigt enkelt 15-0 till aktörparen i Göteborg. Väldigt bra, bra försvarsspel faktiskt, får jag säga, av båda lagarna. 15-0. Bra serv av Emil. Bra retur. Emil lägger den. Lobb. Jättebra lobb. Oj. Emil lägger över den. Och han lägger ut en placerad där. Synd när de får läget där faktiskt att kunna göra något mer av den bollen. Är det inte 15-15 här? Nej, de leder nog med 30-15 faktiskt. Aktörsparen i Göteborg. Tappar jag bort mig i poängstatistiken här. Bra serv. Perfekt serv. 40-15. Jättebra andra serv av Emil. Får applåder av motståndaren. 40-15. Bra placering av Emil. Oof, där kommer den smask ut. Det är precis sådana poäng som vi vill se mer och mer av faktiskt. Det är jätteroligt att se dem. Kalle går, man ser han hugger som en kobra. Han ligger i vasken och bara simmar fram där med skärten och smäskar till den. Riktigt, riktigt bra. Precis sånt vi vill se. Var det inte game där då? Eller? Okej, 40-30 var det då. Okej, ja, då säger vi 40-30.
Bra serv av Emil igen. Och där sätter han den på. Det var inte det som vi hade hoppats på där. Att där ville man ju att han skulle gå in och smaska ut den. 40-40. Uff, det är bra spelat nu. Jättebra paddel. Bra. Oh, där gör Emil ett kanonfin där. Det var jättebra snabba bollar mellan de båda spelarna. Och de returnerar och det går fort. Och Emil lyckas lägga ut den precis i slutet där. Jättefin paddelbar. Fördel aktörsparen Göteborg. Bra av Emil. Täcker upp det. Bra av Kalle. Lägger ut den på hörnet. Emil får möjlighet. Lägger byter sida. Och den är lång. Nej, jo, den är lång igen tyvärr. 40-40. Nu är det Emils serv som är under attack här faktiskt. Ska vi se här nu om de lyckas knipa hem det här. Bra serv av Emil. Och det är en kanonlobb. Bra av Kalle. Returnerar med kraft. Lägger den emellan. Oh, den går ut. Oh, den såg ut som den skulle gå in här. 40-30 håller på att säga. Men fördel aktörsparen i Göteborg. Emil servar. Bra serv. Oh, det var ingen. Den var ju inne. Måste varit inne. Men okej. Okay. En andra serv. Bra retur av Emil. Den går kantnät över. Och aktörsparet tar den. Vilken underbar avslutning av det gamet. Vilken parodi håller på att säga. Men det var, ska man inte säga, det var fel ordaval. Men väldigt, väldigt roligt att den går kantnät över. Ja, 2-2. En är lång. En andra serv. Och Kalle lägger en bra retur. Och lägger den igen. Det är så fint av Kalle. En paddelgodis från Karl. Karl tar fram det när han behöver det. Och han lägger först en boll och sen en boll till. Helt fantastiskt fint. Hoppas inte det blir några dumma misstag här nu. 0-15. Riktigt bra. Bra retur. Bra Emil. Kalle tar den. Emil returnerar. Och det är returerna. Och det är en perfekt lobb av Kalle. Bollen lever. Emil skarvar den. Lägger över. Bollen lever. Emil lägger smash. Och en perfekt lobb igen. Och den är... Och det är bollen lever. Kalle lägger. Bra över. Emil returnerar. Oh, där går den ut. Vilken bra paddelboll av båda lagarna. Man vet inte riktigt hur man ska kalla det. För det går fort över. En riktigt, riktigt bra duell av båda lagarna. Som ingen ger upp. Och det är faktiskt... Stör de här nu i den här gentlemannens serv. Och de har gjort det någon gång tidigare här. Men som sagt 0-30. Bättre retur av Kalle nu. Det är jättebra retur. Kalle lägger bra tryck över. Uff, vad Kalle han. Nu trycker Kalle bollen istället. Mycket, mycket hårdare. Och ställer svårare frågor till motståndarna. Och då ser man att då lyckas de inte riktigt hänga med ibland. 0-40. Emil han gör ett jättefint ninjaslag. Men lyckas inte få in det. 15-40. Andra serv. Kalle gör en jättebra retur. Emil får en läge att vinna poängen. Och det gör han. Han tar poängen och tar brytet. Och de går in och visar att det här är fan med våran match. Håller på att säga att man får inte svära och det gjorde jag inte heller. Finns inga bevis och håller inte i rätten.
Men i alla fall en kanonbra paddelmatch. Sista setet har verkligen börjat bjuda här nu på riktigt bra paddelgodis. Det är precis det vi vill ha. Kalle servar. Ska vi se hur han får på sina servar den här. En bra första serv. En kanonretur. En lobb av Emil. J går fram på nät. Kalle lägger en svag serv. De går ihop. J. Kalle tar nätet. Kampar nätet. Snabba bollar. Över. Oof, ett jättefint slag av J. Ruban som hittar luckan bredvid Kalle där. Kanonfin poäng. Kalle behöver steppa upp servarna här nu. Det gjorde han inte där. Och Luri. Emil. Kalle. Emil. Oh, där går det fort också på nätet. Båda lagarna vill ju stå på nät. Precis den matchbilden jag trodde vi skulle få se idag. Båda lagarna ska ta nätet och ingen vill ge upp nät. Kommer gå mycket snabba dueller på nätet. 15-15. Ska vi se här nu om aktörsbladen kan gå in och visa att de ska ha den här matchen. Bra andra server Kalle. Bra smash. Och den går ut. Mycket bra tryck av Kalle. Inga som helst konstigheter där. Där visar han pondus. Den är lång. Andra serv. Och där har Kalle nätet direkt. Det är världens bästa lobb. Bra där då Kalle. Vilken paddelgodis av Kalle. Han står och skyddar bollen med sin smäckra kropp. Men han vänder sig om som en kobra, hugger han igen. Kalle Kobrans Edegård som vi kallar honom. Riktigt snyggt av Kalle igen. Lång. Och det Kalle lägger. Kalle hugger. Ha. Vilken handledsträning den pojken måste ha gjort i sista. Nu i sista här så börjar han verkligen komma ut och spela ut sin ritual med forehandslagen här. Riktigt stabilt av Kalle. 4-2 till aktörsparen Göteborg i sista setet. Vi vill se här om de kan bryta här i hans serv. Ja, det är ett bra slag. Kalle lägger över. Emil. Bra, Emil får tillbaka den igen. Ta ett steg tillbaka. Ett jättefint slag. Kalle returnerar. Bra slice av den. Kalle slicear tillbaka. J tar den där i kanon. Den är så äcklig. Kalle igen. Kalle, Emil. Där lyckas de. Där står de och bråkar om vem som ska ta den poängen. Emil putter bort Kalle. Säger, akta dig din. För nu ska jag slå här. Och det är mycket riktigt gjorde han det. Och de tog poängen. 0-15. Emil. Jag ska inte säga om det var Emil som vann den eller J förlorade den, men jättebra att de tog den poängen helt enkelt. 0-30. Nu stör de dem riktigt mycket här. Nu är de i brygga här J. Nu behöver de hitta någonting för att komma tillbaka den här matchen. Bra av Emil lägger en jättebra lobb. Aktörsbollen tar nät. Kalle lägger en bra skruv. Lägger över bollen. Emil. Lobbar. Där lobbar han ute. Och där ser man det som jag pratade om lite där. Tålamod behöver man ha i paddel. Man ser att han inte är bekväm riktigt i serven idag. Och då gör man sån här lite sämre misstag. 0-40. Bra retur av Emil. Bra retur igen av J.E. Kalle tar nätet. Han smashar Kalle. Det ser vi det igen när man tar i för kung och fosterland. Och varken kungen eller fosterlandet vill rädda dig. 5-2 till aktörsbaden. Första setet. J dominerar.
andra setet. Aktörspodden dominerar tredje setet. Jag tycker det är väldigt, väldigt jämnt. Men det är små grejerna som avgör. Kalle har vunnit fler poäng i tredje setet med sin forehand. Emil servar för matchen. Bra serv. Kalle trycker. Bra lopp. Emil. Är bra Emil. Emil lägger den av. Bollen pågår. Kalle lobbar. Emil står bak. Lägger över. Får tillbaka. Kalle lägger. Där gör han ett jättefint slag där han ser att Kalle är utom position. Lägger den bredvid honom och inväntar poängvinst. 0-15. Andas upp. Emil. Där synd. Emil kunde gjort någonting gött med den men lyckas inte riktigt få över bollen över nät. 0-30. En för lång lopp. 15-30. Andra serv. Emil. Vi får se om man får ju på något gött här. Lägger över bollen. På nät. Där hade han nog tänkt lite annorlunda där. Jag såg vad han tänkte. Han ville lägga ner den hörnet där. Kommer med mycket kraft åt sidan och får ett helt riktigt dåligt slag. Bjuder man tillbaka J in i matchen här igen. 15-40. Långt. Men som sagt, det är mycket paddel att spela om mycket fortfarande här va? I det här gamet också. En bra lopp. Lobb igen. Bra, Kalle trycker tempo. Kalle lägger lopp. Där gör han, hoppar han in på sin medspelares planhalva och ska nypa den bollen. Det är, ibland så kan man göra det, men det är, blir inte alltid riktigt bra sådär. 30-40, ska vi se om de lyckas få till 40-40 här. Bra serv av Emil. Bra tryck av Emil. Där går han in och visar var skåpet ska stå direkt i den poängen. Har saknat lite det av Emil den här matchen. Han har inte riktigt tagit de tillfällen i akt, men det gör han det här nu. 40-40. Jag kunde tro att det var en andra serv, men det var det inte. Andra serv nu, Emil. Emil lägger över. Bra av Emil, lägger ut i kanten. Bra tålamod här nu. Emil lägger över. Den lägger han ut. Han försöker hitta den vinstpoängen där. Men där är det lite för svår boll att lägga när man står på bakfoten där. 40-30 eller fördel aktörsbollen i Göteborg. Matchboll. Bra serv. Emil lägger bra slice. Det lägger ut bollen och där vinner aktörsbollen i Göteborg matchen. En fantastiskt underbar match som vi har sett här från båda. Och givetvis så ska vi få en intervju av Karl eller Emil får se det här. Och vi inväntar dem så... Håll kvar här så kommer de alldeles strax här.
Här har vi dem då, alltså. Här ser vi mig här. Jag är lite kortare här. Jag som har intervjuat de här två, inte intervjuat dem än, men jag ska göra det i alla fall. Vi börjar med Carl här. Vad säger du om matchen? Det kommer inte alls igång i första set. Andra och tredje tycker jag lite väl. Vad säger Emil om matchen? Ja, lite samma. Kalle spelade bra hela matchen tycker jag, men jag var svag i början och sen blev det bättre och bättre. Så det kändes gött. Gött att vi kunde vinna. Ja, men för någonting som jag såg var den vita gentlemannen här, rebound där. Jag tycker att han, där var ni störde även i första set. Varför kunde ni inte vinna någon av de gemarna? Jo, det är den lilla procenten när man går ner till lite och slappnar av. Så kommer det lätt att missa. Sen höjer vi upp de här sista procenten i set 2-3. Och då tycker jag att vi matar ut honom ganska mycket. Det är våran plan att vi ska spela på honom och mata på honom. Men jag tycker vi gör det bra. Så det är matchplanen. När satte ni matchplanen, Emil? Vi har ju mött dem här två gånger tidigare, så vi vet ju mycket väl hur de spelar och vad deras styrkor och svagheter är. Så att vi hade planen att spela mot hans vänster där mycket. Men i början var det väldigt mycket misstag också. Vi slog lite lätt i nät och sådär. Då fick vi inte press på dem och då kom de fram och så hamnade vi i bak istället. Små saker, men mycket bättre i slutet där. Ja, men precis. Ja, för matchen byter ju karaktär direkt efter första set till andra och tredje set. Alltså, men det är väldigt, alltså, i sista setet så står matchen och väger. Vad har du i huvudet då? Man är ju lite, alltså, man är förbannad efter första set. Sen så har vi ju en bra känsla. Så att vi säger ju det inför tredje set att vi ska inte bli rädda om vi hamnar i ett enda. Utan vi kör våra spel och matar på den plan. Och det funkar det. I sista gamet, Emil, så stod det 15-40, va? I sista, vad kände du då? Ja, det var tufft såklart, men det är bara att köra. Klassik. Ja, men vi får tacka så mycket för att ni har tittat och vi avslutar dagens sändning här och vi avslutar med en seger från Aktörsbaden i Göteborg. Tack så mycket, Aktörsbaden. Ha det gott, hej!